Nu har Gladjazzen kommit till Helsingborg. Efter att ha turnerat i både USA och Europa besöker nu Budapest Jazz Steps Band Helsingborg. Det ungerska bandet består av sex herrar som inriktat sig på swing och Dixieland från 30- och 40-talet. Och på söndag är det dags, då spelar de på restaurangbåten Royal. Men redan under onsdagen fick 24HD ett litet smakprov. I love this kind of music. I mean, the 20s, 30s and 40s, the golden age of the jazz. We love so much and we listen to this kind of music and we wanted to keep alive this kind of music and therefore we play this music. The audience expects very good quality music plus a little bit fun, a little bit show. Trots att bandet bara gav oss ett smakprov på 2 minuter så är detta ingenting jämfört med hur länge de kommer spela på söndag. Konserten som börjar 4:30 pågår nämligen i 4 timmar. We love to play. This kind of music is our life and we could play all day long without being tired because it's fun.